Hej, god kväll och välkomna till Två mot en. Förra veckan så slutade vi med att Sofia Bergström från Ribbaskolan i Gränna vandrade iväg efter sin tredje guldrush med diverse priser och vinster, bland annat en språkresa till England. Och i och med att det blev så innebär det också att vi i dagens första panel har tre helt nya glada ansikten. Och de tillhör från Teleborg Centrum i Växjö, Ida Hillerdahl. Alla tre ansiktena tillhör inte Ida, utan två av dem. De tillhör Fredrik Lundberg och Oskar Persson från Brunnsåkerskolan i Halmstad. Så, då fick jag rätt på det till slut i alla fall. Men glada ansikten är det. Ni är beredda, fyllda av kampvilja. Ja. Vill inte småprata just nu. Nej. Nej, då säger jag att då spelar vi två mot en. Där har vi en spelplan, där har vi en blinkande bokstav och den är S. Och ni är med, alla tre. Vilket S sägs inom kemin en lösning vara vars pH-värde under... Det är Ida. Sur. Sur är den då. Om pH ligger under 7. Okej, jag fortsätter med ett E. Vilket är ett instrument som på slang ofta kallas planka eller spade. Kända märken är till exempel Telecaster och det är Ida. Elgitarr. Det är en elgitarr. Visst är det en elgitarr. Les Paul är ett annat känt märke på en sådan. Jag fortsätter med ett U. Vilket U är en överföring av normer och värderingar från en generation till en annan. Och direkt ansvariga är i regel föräldrarna. Uppfostran, det är ingenting ni har hört talas om kanske, jag vet inte. Nej, det var taskigt sagt, jag menade inte. Här kommer ett nytt U istället. Som ett försök att släta över. Vilket U är Dahlén, Nobel? Det är Fredrik. Uppfinnare. De är uppfinnare. Och då får ni välja bokstav. Vi tar ett P. Vilket P är det språk som talas i Brasilien? Fredrik? Portugisiska. Portugisiska springer de omkring och pratar. Allihop faktiskt. Ja. Vi tar ett H. Vilket H var efternamnet på den sportkommentator, radio- och tv-underhållare som ledde bland annat Karusellen och Hörnan? Det är Oskar. Hyland. Det var Hyland, visst var det det. Lennart Hyland, för fullständighetens skull. Tar vi ett M då? Vilket M är den svenska kvinnliga artist som sjunger All About the Money? Oskar? Meja. Meja heter hon. Visst gör hon det. Och då blinkar de röda rutorna, Ida. Ja, det lite, var inte så bra. Lite varningssignal, så där kan man väl säga att det innebär. Fredrik och Oskar, vad vill ni ha för bokstav? Vi tar ett V, tack. Ja. Men du är också med, Ida. Ja. Riktigt på hugget. Här kommer V. Vilket V heter anemone nemorosa på latin? Det är en vårblomma som trivs bra i bokskogen. Ida? Vitsippa. Ja, visst är det vitsippa. Visst är det vitsippa. Då tar jag ett T. Vilket T är egentligen namnet på en italiensk stad, men mer känt för oss som ett ord för nöjesfält med karusell? Fredrik? Tivoli. Tivoli är det, ja. Och då blinkar de röda igen. Ja, vi tar ett C. Ni tar ett C denna gången. Vilket C betecknar en bil med öppet eller nerfällt? Det är Oskar. Cabriolet. Cabriolet kallas de. Visst gör de det. Ida. Ida, jag läser att du hatar idrott. Ja. All idrott? Så, nej, inte all idrott. Inte de som man vinner. Jag gillar inte att springa och... Det är nej. Och kasta? Ja, kasta. Ja, kanske kan vara kul. Sysslar du med någon idrott själv? Nej. Nej.
Du spelar fiol, det klassas inte som idrott. Nej. Det är ingen olympisk gren direkt. Kanske ska införa det. Ja, det kanske man skulle införa. Ja. Varför inte? Vad spelar du för sorts musik? Mest klassisk, men lite blandat sådär. Lite Brahms, violinkonsert och sånt där? Ja, kanske kommer. Ja, ja det är väl inte så dumt. Fredrik Oskar, jag måste fråga en sak här. Oskar, du spelar fotboll i Gais? Ja, ja. Och bor i Halmstad? Jajamän. Det är långt i träningarna. Nej, det är det inte. Det är nog inte det Gais du tänker på, tror jag inte. Det är inte det Gais jag tänker på. Nej. Det är det Halmstad Gais? Ja, Gullbrandstorps fotbollsklubb. Ja, ja, ja. Ja, men då klarnar det, för jag har ju varit så orolig för dig här sen jag läste detta. Jag tänkte, stackars människa, vilket pendlingsavstånd. Ja, hur går det ihop med Fredrik som håller på HBK? Nej, det går bra. Det gör det? Ja. Det är inte riktigt samma division kanske? Nej. Nej. Du spelar också fotboll? Ja. Aktivt i klubb och sådär? Ja, det är samma lag. Det är samma lag, ja. Då förstår jag att det inte är något problem att hålla sams ju. Det begriper jag. Du har talat om att bli reseledare. Ja. Ja. Du är sådär lite service-minded. Ja, det vet jag inte. Det är du som har ordnat allting nu när ni två åkte hit. Ja, det var nog både och, tror jag. Han har hand om rumsnyckeln. Ja, ja, det han har hand om den. Ja. Som en liten träning inför reseledarskapet. Ja, ja, man ska börja någonstans. Det ska man göra. Och rumsnycklar är alltid ett elände. Det kommer du få lära dig så småningom. Nu ska vi inte orda mer om det. Vi ska konstatera att Fredrik och Oskar har vunnit första ronden i den här matchen. Men vi spelar ju i bäst av tre ronder, så mycket kan hända idag. Mycket kan hända. Ställningen är den att Fredrik och Oskar har 150 kronor och det är 150 kronor var. Medan Ida har 75 kronor. Så ser det ut. Vi tittar på spelplanen. Till andra ronden, där har vi den och bokstaven R blinkar och ni är beredda, alla tre. Vilket är efternamnet på den person som 1901 erhöll det första Nobelpriset i fysik för upptäckten av de egendomliga strålar som sedermera kom att uppkallas? Det är Oskar. Röntgen. Röntgen heter han. William Konrad Röntgen. Det är genomskådade du, så att säga. Då får vi ha en bokstav. Då tar vi ett B då. Vilket B är det ETA eller ETA vill befria? Det är Fredrik. Basken. Basken är det, ja. Visst är det det. Och då ska vi vandra vidare på spelplanen. Vi tar ett L. Vilket L anses vara djurens konung? Det är Ida. Lejon. Det är lejonet, visst är det det. Jag tar ett S, tack. Vilket S är samlingsbenämningen på den äldsta och mest omfattande delen av människans förhistoria? Många... Ida. Stenåldern. Ja, det är stenåldern. Det är stenåldern. Jag fortsätter med ett E. Vilket E kallas ett återkastat ljud med förr... Det är Fredrik. Eko. Det är eko. Det är ett sådant eko, ja. Vi tar ett T. Vi tar ett T. Ekade jag där. Här kommer det. Vilket T är det instrument som spelas med en stav och som är trekantigt? Ida. Triangel. Det är triangel. Jag tar ett V, tack. Du tar ett V och det kommer här. Vilket V är det landskap där Karlstad ligger? Oskar. Värmland. Det ligger i Värmland. Det gör det. Jag kastade in lite grus i maskineriet, Ida. Ja. Men du kontrar, det är jag säker på. Vad vill ni ha, Fredrik och Oskar? Vi tar ett A. Vilket A har den kemiska formeln CH3COCH3 och är en brandfarlig vätska som är himla bra? Oskar? Aceton. Ja, det är det! Det tycker jag var rasande skickligt att komma på. Innan jag hann säga någonting om att man kan ta bort nagellack med det. Men det är kanske inte riktigt ditt område. Nej, inte just nu i alla fall. Inte just nu i alla fall. Det blinkar.
Det blinkar i de röda färgerna. Ja, det är en röd färg som blinkar om jag ska vara ärlig. Och det betyder att Ida... Alert som aldrig förr. När Fredrik och Oskar får välja en bokstav. Vi tar ett P då. Ni gör det, ja. Vilket P är en trädocka som får liv och utsätts för en rad... Ida? Pinocchio. Ja, visst är det Pinocchio. Då tar jag ett G. Vilket G är den färg som den såg... Ida? Gul. Nej, den är på G, men det är inte den. Och det förstår du nu när du hör hela frågan som jag nu läser för Fredrik Oskar. Vilket G är den färg som den sagotant hade som bodde tillsammans med tant Brun och tant Grön? Oskar. Tant Grön. Nej, det var inte två gröna där. Tant Gredelin hette den andra. Tant Brun, tant Grön och tant Grön. Det är när hon har bjudit hem sin syster och kommer att hälsa på. Ja, kunde varit. Men det är en annan saga. Den tar vi sen. Vi får reda ut det en annan gång. Nu kommer det ett nytt G. Alla är med. Vilket G är hästens tredje gångart om... Ida? Galopp. Det är galopp. Visst är det det. Och nu är det de gula som blinkar. Det var lite bättre. Ja, för det, jag förstår att du tycker det. Ja, jag tar ett M. Vilket M sliter sitt hår när Ferdinand inte vill... Oskar. Matadorerna. Domaren säger om matadoren, det är rätt. Därför att... har man börjat svara när tiden är ute så att säga, så får man lov att svara färdigt. Och du hann före kossan där den gången. Det var tur och skickligt. Vad ska vi ha? Då tar vi ett N då. Vilket N är en trastfågel som sjunger... Det är Fredrik. Näktergal. Det är näktergalen, visst är det det. Alla blinkar därför att det finns en enda liten ruta som kan svänga den här ronden åt vilket håll som helst. Och vad säger ni? Oh. Ni säger O. Oh. Då kommer det här. Nu gäller det. Vilket O är ett av filmens mest prestigefyllda pris? Fredrik. Oscarsbelöningen eller priset? Oscars. Statyetten eller Oscar. Visst är det Oscar. Det är Oscar man kallar den där lille förgyllde gubben för. Ja, det var spännande. Det svängde något så in i vassen här. Och tyvärr, Ida, ja, så svängde det inte riktigt ditt håll där på slutet. Nej, det innebär att det gör inget. Det gör ingenting. Nej. Vad härligt att du har den inställningen. Det innebär nämligen att vi måste skiljas åt. I varje fall för det här programmet. Mm. Men du har i alla fall tjänat ihop 200 kronor. Mm. Du får ett lexikon som bok eller CD-romskiva. Du får en 2-mot-1-tröja och du får en fantastiskt värmande applåd av studiopubliken. Tack så hemskt mycket för att du var med. Ja, Fredrik och Oskar. Och ni har bestämt vem som ska börja? Ja. Vem kom ni fram till? Det är jag. Det är du, Fredrik. Ja. Då är du hjärtligt välkommen fram till den heta hexagonen. Ja, då ser det ut på detta sättet. Lite fler bokstäver, beroende på att det finns mer än ett ord i det rätta svaret. Bokstäverna i rutan är första bokstaven i varje ord i det rätta svaret. Och din uppgift är att bygga en sammanhängande förbindelse från vänster till höger över spelplanen. Till exempel på det där sättet. För att göra detta har du en minut på dig. Klockan startar när du talar om vilken av rutorna till vänster som du vill börja. RH. Vattnet mellan Afrika och Asien. Röda havet. Det är rätt. DH. Film där Bruce Willis räddar skyskrapa från terrorister. Die Hard. Det är rätt. Engelsk sjuksköterska som gjorde stora insatser under Krimkriget. IOI. Grannländer i Mellanöstern med huvudstäderna Bagdad och Teheran. Iran och Irak. Det är rätt. SSC. Hörn av Hyde Park där talet är fritt. Speakers Corner. Det är rätt. JV.
religiös rörelse som knackar dörr och ger ut tidningen Vakttornet. Vad heter de? AFC. AFS. AFS. Svenskt namn på USA. Amerikanska förenta stater. Amerikas förenta stater. Det godkänner vi. Varför sticka under stol med att du är en vinnare? Varför inte låta alla andra få höra det också? Ja, det kanske inte alltid är så populärt, men när det passar, då passar denna bergsprängare perfekt. Annars kan du använda hörlurar. Grattis! Ja, visst. Du får ta plats hos Oskar, som också får en bergsprängare, givetvis. Och mens pojkarna installerar sig igen, så ska jag bara gå igenom de här svaren som vi hade lite problem med. FN, engelsk sjuksköterska som gjorde stora insatser under Krimkriget, hette Florence Nightingale. Och JV, den religiösa rörelsen som knackar dörr och ger ut tidningen Vakttornet, den heter Jehovas vittnen. Då kan vi lägga dem åt sidan och istället säga hjärtligt välkommen hit till Anna E. Hjalmarsson från Teleborg centrum i Växjö. Och ni har hälsat på varann på ett sportsligt trevligt sätt. Och då är det inte mycket mer att orda om. Jag säger att då spelar vi 2-1. Där ska vi se vad som blinkar och det är ett D. Och ni är beredda? Vilket D betyder dels att avguda, dels, det är Anna? Dyrka. Dyrka är det. Och då får du välja en ny bokstav. Då tar jag ett E. Vilket E är en färglös, flyktig och lätt antändbar vätska? Det är Fredrik. Etanol. Etanol är precis vad det är. Vi kör ett K. Vilket K är en ödla som kan växla färg? Det är Anna. Kameleont. En kameleont är det, visst är det det. De växlar ju färg efter omgivningen, väldigt finurligt. Då tar jag ett M. Vilket M används ofta för att beteckna organiserad kriminalitet i allmänhet? Fredrik? Mafia. Mafia brukar man skrämmas med då. Vi kör ett E. Vilket E kan också stavas med E och används i kortspel? Fredrik? S. S är det då, ja. Kör ett V. Vilket V är en lös drivare men också ett skomärke? Fredrik? Vagabond. Vagabond är det. Vagabond. Och då blinkar de röda lamporna, Anna. P. P. Vilket P är en organism som ut... Det är Anna. Plankton. Nej. Vad bra chansat där, tycker jag. Frågan går över. Fredrik Oskar. Vilket P är en organism som utnyttjar resurser på en annan organisms bekostnad? Oskar? Parasit. Det är en parasit. Det är det. Och därmed tar Fredrik och Oskar hand om den första ronden i den här matchen. Men matchen går ju i bäst av 3, så det kan hända mycket en annan. Mm, på många sätt. Du gillar att läsa och springa, har du skrivit här. Ja, det gör jag. Inte på en gång, hoppas jag. Nej. Vad läser du? Det är allt möjligt faktiskt. Romaner och... Ja. Och sen är du pedant. Ja, jag är ganska pedantisk. Jag måste hålla ordning och så på saker och ting. Och det är någonting som dina föräldrar uppmuntrar, antar jag. Ja, jag ser inte precis det som någon nackdel eller så. Nej, det behöver du inte alls vara. Det kan vara en oerhörd fördel. Ja. Absolut. Nu har du tjänat ihop 50 kronor. Ja. I denna första rond, men vi ska ju spela fler. Fredrik och Oskar har ju varit med lite längre. De har tjänat ihop 475 kronor. Och det är 475 kronor var, ska jag poängtera.
Efter första ronden kommer ju av numeriska skäl rond nummer två. Då ser spelplanen ut på det här sättet och vi ska börja med ett K. Vilket K är den projektil som skjuts ut från ett gevär? Oskar? Kula. Ja, det är en kula. Då tar vi ett B då. Vilket B är en flytande vätska bestående av olika kolväteblandningar. Kokpunkten är mellan 30 och 190 grader Celsius. Detta är vårt viktigaste motorbränsle. Fredrik? Bensin. Bensin var det man kunde beskriva på det lite tillkrånglade sättet. Men det är ju det som är tanken. Ta T. Vilket T är ägare till Mjölner? Fredrik? Tor. Tor är ägare till Mjölner. Visst är han det. Och vem är Mjölner? Är det en yxa? Hammare. Hammare. Platt yxa. Det var kanske en yxa från början och så har huggt i för mycket sten med den. Jag vet inte. Vi tar en ny bokstav. O. Vilket O gned Aladdin för att använda... Fredrik? Och då går frågan över, Anna. Nu kommer den för dig och endast för dig. Vilket O gned Aladdin för att anden skulle komma fram? Anna? Olje. Olje? Lampa. I oljelampan gned han, ja. Jag kunde inte gneda bara oljan. Det hade ju blivit kladdigt om händerna. Du får välja bokstav. Ja, jag tar ett M, tack. Vilket M brukar man ägna sig åt om sommaren om man är bakom flötet? Fredrik? Mätning. Mätning eller mätande eller mätet. Då tar vi ett A. Vilket A har landgräns både till Spanien och Frankrike? Fredrik? Andorra. Andorra är det lilla landet som har detta. Nu blinkar det igen, Anna. Och det är den där för dig lite obehagligt röda färgen. Men vi gör vad vi kan. Vi ska välja en bokstav först och främst. Vi tar ett G. Det gör vi. Vilket G är landet som omgärdas av Senegal utom i väster där det möter Atlanten? Fredrik? Ghana. Nej, det är inte Ghana. Så att jag måste låta frågan gå över. Anna? Vilket G är landet som omgärdas av Senegal eller Senegal utom i väster där det möter Atlanten? Anna? Gambia. Gambia är precis vad det står på mitt kort. Och då är det du som väljer bokstav. Då tar jag ett F, tack. Vilket F är Robinson Crusoes gode vän? Anna? Fredag. Det är fredag. Det heter han. Ett U, tack. Och då kommer U. Vilket U är det man gör i tennis före serven? Och Fredrik? Uppkast. Man gör ett uppkast där, ja. Nu är de där igen, Anna. Nu är de där igen och blinkar. Vad väljer ni för bokstav? Ja, vi tar ett S då. Ni gör det, ja. Men alla tre är med. Vilket S är ett vilotillstånd som... Fredrik? Sömn. Sömn är det. Det är sömn. Ja, det innebär ju att ställningen har blivit 2-0 i denna match. Det innebär ju då, tyvärr Anna, att den är lite avgjord om man säger så. Ja, nej, det gör inte så mycket. Det var härligt att du säger så. Så kan jag sova i natt också. Ja. Du lämnar oss inte tomhänt på något sätt. Du har tjänat 125 kronor. En ansenlig summa. Ja, det beror lite på vad man jämför med givetvis. Jämför man med statsskulden så är den liten. Men i andra lägen kan det vara mycket trevligt att ha denna summa. Du får ju dessutom ett lexikon, antingen som bok eller som CD-romskiva. Du får en oerhört trevlig 2-mot-1-tröja. Och du får en värmande applåd av studiopubliken. Tack för att du ville vara med.
Ja, Fredrik Oskar. Går vi där igen? Ja. Och om inte mitt närminne sviker mig så måste det vara så att det är Oskars tur. Ja. Det är det. Och då säger jag att du är oerhört välkommen fram och ställa dig på den heta hexagonen. Då har vi den här spelplanen. Och du vet vad det går till. Ja. En sammanhängande förbindelse från vänster till höger. Du har en minut på dig och klockan startar samtidigt som du talar om för mig i vilken av rutorna till vänster som du vill börja. PD. Madikens vanliga uttryck till systern Elisabeth. Pelutta dig. Det är rätt. GK. Den farsot som gjorde att ingen ville köpa engelskt nötkött. Galna kosjuka. Det är rätt. LM. Arg figur i Mumindalen. CSV. Evert Tåblåt som börjar i Roslagens famn på den blommande ö. BM. Komikergrupp bestående av Chico, Harpo, Groucho och Seppo. Röna Marx, IDF. Den första ryske tsaren beryktad för sin grymhet. Ivan den förskräckliga. Det är rätt. JN. Spelar Joker i filmen Batman. Jack Nicholson. Det är rätt. KB. Nordamerikansk bergskedja. PV. Kärleksfilm med Askungetema med Julia Roberts. Pretty Woman. Det är Pretty Woman. Eftertryck har du nu bevisat att du tillhör de bästa när det kommer till huvudet. Men hur är det med andra änden av kroppen? För säkerhets skull har vi kompletterat dessa inlines med alla nödvändiga skydd. Allt till ett värde av 2000 kronor. Ha det så kul! Ja, det var ju inte dum. Nej. Inlines och skydd. Jajamän. Både till dig och till Fredrik. Och då får du ta plats hos Fredrik igen inför nästa match. Medan jag, min vana trogen, ska gå igenom de frågorna som vi hade lite problem med. Om vi börjar uppifrån KB, den nordamerikanska bergskedjan, Klippiga bergen. Den arga figuren LM i Mumindalen, Lilla My. Och Evert Tåblåt som börjar i Roslagens famn på den blommande ö. Den heter Kalle Schevensvals. Det är sådär någonting. Fast den är längre. Längre kommer däremot inte det här programmet att bli. Tiden är ute så vi måste lämna er. Men ni är hjärtligt välkomna tillbaka nästa fredag till 2 mot 1. Tack för ikväll.